Hej och välkommen till Palles kök. Gjutjärn är på i platta och är oja såna tjocka revbensspjäll. Jag kommer att bryna dem och ge lite olivolja. Och sen ska lite selleri, lite morötter, lite tomatpuré. Ja, ni kommer att se. Men jag börjar med att bryna mina revbensspjäll. Innan jag bryner dem så har jag lite salt. Och ugnen är på 150 grader för den ska koka sakta så de blir riktigt mör. Och så lite svartpeppar. Och så samma sak på andra sidan. Salt. Okej, ser ni? Det är den färgen jag är ute efter. Och jag kommer göra samma sak med resterande. Reben är nu brunt. Så nu har jag selleri, morötter, lite chili och lite lök. Som jag ska skala och acka. Det behöver inte vara fin acka, det ska bara tillföra smak. Sen ska jag silla för att göra såsen. Men jag börjar med att skala och dela. I samma kastrull som jag bränner kött kommer jag ha mina grönsaker och sen kött. Hoppas att det ryms alltihop här. Jag börjar med en, två teskedar. Väldigt fulla med tomat på det. Och sen in med grönsaker. Lite persilja och chili. Sådär. Och vitlök såklart. Dofta. Lite salt. Så. Och nu ska jag leta efter ett bra rött vin. Innan vinet ska in så vill jag ha te lagerblad. Det svåraste nu är att få plats med all kött i pannan. Men jag kommer inte ge mig. Det köttsaft kommer jag använda och lägga på. Och jag fick plats med all kött. Nu sist men inte minst vinet. Så där ja. Nu har jag vinet här. På med locket. Och sen in i ugn i flera timmar på svagt värme. Alltså, jag hoppas att ni kan känna doft. Mm. Det smakar underbart också. Så nu ska jag plocka revbensspjäll och så få reducera den där som jag ska använda till sås. Och potatis som ska skalas och så jag ska göra potatismosse. Till min. Så där, nu har jag plockat köttet, potatiskoken där borta och nu ska jag silla i min såskastrull. Så mycket gott. Nu ska den få reduceras. Jag har tagit fram smör från kylskåpet och sen ska jag lägga in, men inte än. Den får koka på ett tag. Nu har det blivit dags att göra potatismos. Potatis är klar. Smör. Lite vitpeppar. Muskotnöt. Ett måste.
i min potatismos i alla fall. Super. Så. Och nu är det bara vispa. Nu har min sås fokuserat ganska bra. Och så in min kryddsmör. Så är den klar. Sådär. Nu har det bara blivit dags att plöjta. Potatismos är klar. Där. Mina revbensspjäll. De är sommar så de går isär. Så. Och den goda sås. Bättre än så blir det faktiskt inte. En måndagsmiddag. Sådär. Är lite grönt. Det är bra för öka. Så. Måndagsmiddag klar att serveras.